Välkommen till kvällens nyheter. Idag ska vi prata extra mycket om blod. Det har nämligen skett en hemsk sak. Idag den 8 november 1520 dödades omkring 90 adelsmän. Och siffrorna kommer troligen stiga till över 100 imorgon. Så vem står bakom den här händelsen? Jo, det ska vi fråga vår reporter Sofia. Över Stortorget, platsen där människors liv står på spel. Jag står just nu på platsen. Där runt 90 adelsmän avrättades för mindre än en halvtimme sedan. Och så här såg det alltså ut. Döda mig inte, döda mig inte. Vi kan inte döda mig. Jag är adelsmannen Erik Johansson. Så där såg det alltså ut. Oj, här kommer ju själva styrkan Christian. Hur tänkte du när du ställde till med allt det här? Jag ville vara kung över hela Norden. Nu, man behöver faktiskt inte hålla löften till kätte. Det var ju alltså för 3 dagar sedan som Kristina, Sten Stures änka, gav upp kampen och lät borgmästare Anders Olofsson överlämna stadens nycklar till Christian. Han lovat att inte skada någon. Ett löfte som man inte hör. Det kommer ju själva till baden. Hur känns det att ha huggit huvudet av alla som har dött här idag? Det var inte mitt val. Jag fick välja mellan dig och döden efter att jag stulit pengar. Det här var allt för ikväll. Tack och hej. 3 år senare. Välkomna till de här glada nyheterna. Idag den 6 juni 1523 blev vår nya kung Gustav Eriksson son till Erik Johansson som blev dödad av Kristian Tyrann 8 november 1520 krön till Sveriges kung. Vi är mycket glada över det som hänt. Över till Sofia och Gustav Eriksson som står på platsen där hans far blev dödad för cirka 3 år sedan. Känns det att ha befriat svenskar från Kristian? Jo, det känns bra. Och jag blev ju kung på köpet så ja, det känns bra. Men vad bra, det känns bra då. Ja, men nu måste jag få ett möte med rådet. Okej, men hoppas du nog med någon annan gång va? Ja visst, farväl. Farväl, käraste kung. Det var en ära att få träffa dig. Ja, ja. Alla vill träffa mig. Och ingen kan ta makten från mig, för jag har ordnat så att tronen är. Ja, alla dina dagar kommer bli en succé. Jag vet. Det var allt för ikväll. Tack och hej! Den här filmen är gjord av Elvira, Matilda och Tyra.